Men nu ska jag gå till mina gäster som, där det handlar om veckans tema och förlossningsskador. Och det är sådana allvarliga skador som man kan få av en förlossning. Frågan är om man ska behöva få den här typen av skador när att föda barn är något av det mest naturliga som finns. Men så ser det inte ut i statistiken. Det är livslånga skador som man hamnar med. Och jag har nu bjudit in Två personer som sitter här och som har lovat att berätta om någonting annars som är väldigt tabu. Karina välkommen hit. Ja, tack. Katarina, förlåt. Och Filippa. Tack. För det här är ju så att det är många kvinnor som inte ens pratar om de här sakerna. Eh, vad tror ni det beror på? att Man är så man kanske pratar lite grann med sin väninna, men ändå inte. Kanske Hur allvarligt det är jag tror att det beror på många saker men första steget innan man ens kan börja prata om det är ju att själv vara medveten om vad som faktiskt är skillnaden i sin kropp och hur man påverkas av det. Mm. Och när man är nybliven mamma så är det så himla mycket andra stora förändringar. Man har ansvaret för en nyfödd baby mm. som man liksom har så mycket känslor för så att ja. man håller på att explodera och... Att då liksom hinna känna in sig själv är ju jättesvårt. Mm. Så att Det är första steget. och Sen att börja prata om det... Det är, liksom, det är en rad, en kedja, skulle jag säga. Av att... Om man börjar med dig, eh, då, Filippa. Du är 34 år gammal och eh, har fött hur många barn? Ett barn. Ett barn. Mm. Och Då tänker man att man ändå lever i ett väldigt modernt välfärdssamhälle. Mm. Vad hände med dig? Eh... Ja, men det var... Jag eh, hade en bra förlossning, som jag upplevde det. Det var väldigt fint, och så som jag ville ha det, eh, i stort sett. Jag minns att jag var extremt trött efter, men ja, det, det var okej. Mm. Och sen gick tiden, och jag kände att min bäckenbotten inte var som den brukade. vara. Hur märkte du det? Jag mycket precis. yoga. Och eh, Då kom det in luft när jag gjorde olika yogaövningar mm. i snippan. Då. Mm. Så, så det led som pruttar? helt enkelt? Ja, men precis, först sugs ju luften in. och sen mm. när, man, när den åker ut då är det ju, man kan ju inte kontrollera det för fem mm. år, utan Det låter mm. väldigt osmickrande. Mm. Så äh, ja, jag, kände, jag kände mig väldigt begränsad av det här eftersom det är en stor del av mitt liv. Mm. Jag både instruerar andra och, och, och utövar mycket själv. Så äh, På efterkontrollen så sa min barnmorska att det såg bra ut, och att jag skulle ge er tid. Mm. Och gjorde det tid. Så kallad grad ett hade du fått reda på från början, att du hade Precis. som inte lindrigt. Alltså, helt enkelt. Ja. ja. Så, så gav jag det tid, och sex månader senare tyckte jag inte att det var någon skillnad alls. Så då, och då är det ju så fantastiskt med internet och social media– mm. –för Då hittade jag en blogg som heter Baking Babies. Mm. Där Mia Fernando, som är fysioterapeut med inriktning på kvinnohälsa och hälsa skriver jättemycket och jättebra, så lättillgänglig information för kvinnor. Mm. För Man vet faktiskt så lite om liksom, kvinnans vad kropp. Vad var det du fick reda på att hade hänt när du födde barn? För Ofta är man så koncentrerad på att föda fram sitt barn. Ja, man vet inte vad som händer med sin egen kropp. Nej. Vad var du? Hade du spruckit? Det, sånt... Nej, men alltså, det de sa vid förlossningen var ju att jag hade en grad 1-skada. De sydde mig liksom snarare lite på utsidan. Jag hade mm. inte spruckit egentligen någonting. Mm. Eh, så det, ja, det såg ju väldigt bra ut. Mm. Eh, men en annan stor grej för mig var att jag kände mig så svag i hela mm. kroppen. Alltså, mm. allt Och så kom det liksom ryggont. Och, mm. Ja, jag var verkligen tvungen att söka mig vidare, för att jag tyckte inte att det var okej. Också eftersom min kropp är ett så viktigt verktyg för mig i mitt jobb. och mm. eh, ja, Så vidare. Så då träffade jag den här Mia. Och fick reda på att det hade hänt saker under förlossningen? Som du inte hade fått reda på. Ja, hon, det hon gjorde var ju en vaginal mm. där Hon liksom höll ett finger inne och så sa hon åt mig hur jag skulle aktivera. Mm på olika sätt. Väldigt bra guidning. Mm. Och liksom, så hade ju Vad ingen... upptäckte du då? Nej, men det hon sa var ju... Det är väldigt svårt att veta själv. Mm. Men hon bekräftade ändå det jag hade känt, att jag är svag på vissa ställen när jag aktiverar. Mm. Vi ska ju ha två läkare som är specialister på det här också, med sen så får du också ställa frågor. kan väl säga också till er hemma, för det är ju många som behöver ställa frågor kring det här, att vår eh, gynekologkirurg Rika kommer svara på frågor på Facebook för er som har det. Nu ska jag gå vidare till dig, Katarina Berggren. Du är 57 år och mm. har fött hur många barn? Två. Två barn. Mm. Och du har verkligen hamnat i en Otrolig snur. Du kan nästan inte leva ett vanligt liv. Nej, det kan jag inte Inte sedan 18 månader. Vad sa du Sen 18 månader tillbaka så är det, har det blivit fullständig katastrof. Fullständig katastrof. Hur skulle du förklara katastrofen? Jag fick en rektovaginal fistel. Det var någonting som sprack. Och, och Det har med ändtarmen att göra? Det är en, en gång mellan ändtarmen och slidan har bildats på grund av att jag har en gammal skada som läkaren upptäckte vid första lagningsförsöket. Mm. Så att Jag läcker läker alltså bajs och luft, och ibland då var, ut i slidan. Så, så det och det låter ju som det är nästan... Omöjligt att gå ut? Då? Ja, det. Jag, har, jag fick panikångest. Äh, när jag kom in på toaletten och såg att jag hade, jag trodde att jag hade fått svamp. eller någonting, för någonting Det började klia. Mm. Så gick jag in på toaletten och Då såg jag, hade jag trosorna fulla med bajs och blod. Du hade inte ens märkt det? Nej, nej, jag, jo, jag hade varit hos läkare i, i många, många många år och, och försökt och påtala att jag har ont, det är någonting som sitter i vägen, jag kan mm. inte bajsa. Äh, men återigen, allt ser fint ut. Ä, ät fibrer, motionera, och ni. knip och var inte så hysterisk. Fick jag höra. Och Det är nu, stress att du inte kan bajsa. Vad och, vet du nu? med den kunskapen? För jag... Ni båda är så aktiva i att försöka hjälpa andra genom att berätta. Ja, ja. Ja. Vad vet du? Vad jag vet om min skada? att bort den. Nej. Jag har en vaginal spricka som man inte har gjort någonting åt. Och sen tog man också bort hemorrojder, och den läkningen har inte blivit bra. Och det är ju många, många år sedan. Så Detta har ju lett till att min kropp inte har orkat, utan Men, skapat den här fisten. För Det här låter ju som ett riktigt socialt problem. också, Du Absolut. kan inte arbeta. Och Du kan inte träffa folk Nej. när du vill. och bara komma hit vet jag var ett jätteprojekt. för dig. Ja. Det mm. är... Jag har ju drivit ett eget företag i tio års tid. och istället för att vara en samhällstillgång så är jag en ekonomisk belastning. idag för att jag kan ju inte försörja mig själv. Och det... Men du driver en blogg där du har fått ett enormt gensvar. Våga vägra förlossningsskador, heter det så? Ja, det är ingen blogg. Det är en öppen sida på Facebook. Facebook eh, där vi har skapat en, eh, precis gjort om det till en ideell förening. Mm. Och... Får jag bara fråga er mm. hur kan man härleda det menar ni till förlossningsskada? Skulle man kunna ha förhindrat det? Vet ni det med den kunskap ni har? Om vi börjar med det? Ja. ja, lite. ja eh, det skulle kunna gått gå att förhindra? Ja. Och framförallt, alltså, nu är ju jag, det var ju bara strax över ett år sedan som jag eh, födde barn och det tar ju såklart ett tag för kroppen mm. att komma tillbaka. Så att, men jag var ju väldigt påstridig och mm. sökte upp vården efteråt. Mm. Ja, och, så att nu är jag ändå ganska tidig mm. liksom, i förhållande till när jag födde. Så att, eh, men äh, ja, det hade ju kunnat gå, alltså, om man hade vetat mer. Mm. Äh, ja, innan alltså, Dels under förlossningen, hur förlossningen gick till mm. och om de som sen ska liksom sy och, och så på Ja, förlossningsvården, inom förlossningsvården, om de visste mer om hur de skulle hantera. Mm. Då... De hade kunnat gjort annorlunda. och du hade inte Som jag samma har förstått skott. det. Ja, jag Vi jobbar skulle... ju inte inom det. Så jag kan inte, men, som men det jag har är ju ingen det. som kan förstå det här innan, vad som händer inne i, i kroppen. För jag tänker Är det samma sak för dig, att det hade gått att förhindra de här allvarliga skadorna? Ja. Jag har ju funderat väldigt mycket på det. och Jag tror att man hade kunnat förhindra det. Man är väldigt rädd för att informera om att man kan få skador. Och det tror jag är jätteviktigt. Att man talar om, att man talar gör ett slags trygghetspaket, som jag brukar kalla det. Mm. Att man, man, man tar före, under och efter och informerar mm, vad som kan vad hända. Kan hända. Men när man lyssnar på din historia, men även din, så tänker man jag Jag vågar inte föda barn vaginalt. Mm. Och det är ju det man hör nu. Mm, mm. Jag hör bland yngre kompisar. Mm. Jag vill ha absolut kejsarsnitt. Mm. Hör ni det också? Mm. För, och, och jag menar, det här är ju inget bra betyg till förlossningsvården. För vi är ju gjorda för att föda vaginalt. Mm, mm. Jag tror att, att med rätt kunskap, med tid att, att man har en och samma barnmorska, till exempel. Att man, att man eh, får den här tiden, som är så knapp idag inom vården, tyvärr eh, så, och, och, och får kunskap tills, tillägnad sig innan förlossning. Det här kan hända. För då, man kan förbereda sig mentalt. på ett men, annat Men sätt. om man vet att det skulle kunna hända de här sakerna, mm. hade du ändå valt att föda på det sätt som du gjorde? Ja, det tror jag nog att jag hade. Hur jag var ni... så förlossnings... Jag var så rädd så att uh -huh. jag hindrade min egen förlossning. Genom att du var så spänd? Ja. Mm. Det är en, ett ansagande. Jag är ju inte heller läkare. Men... Hur har ni blivit bemötta då? Det här som du säger, gå hem och knip och gå hem, eller det var du som berättade. Mm. Gå hem och knip och... Det kommer gå över. och Och så vidare. Och det är många kvinnor som ni också har varit i kontakt med nu mm. När ni är öppna för den här diskussionen. är mm. som säger att det är rådet får de också. Det hjälper ju inte. Nej. Nej. Och det är till och med så, har jag förstått, att när man går på återbesök då, ofta ungefär tio veckor efter förlossningen, så är det många barnmorskor som då frågar Vill du att vi gör en undersökning. Om mamman då säger Nej, men det behövs nog inte, då gör de ingen, ingen uppmärksamhet. Istället för att säga att man gör det man mm. alltid. Ja, mm. Jag tänker att det är det som måste införas. Fler och bättre rutinkontroller. Mm, ja. Och sen, alltså, dels kunskap till alla blivande mammor, men också mycket mer kunskap inom förlossningsvården. Mm. Och att vi lägger resurser på, att, på vetenskap kring det här, alltså, mm. att forska kring det. Att man, alltså, Jag tänker så här. Två av mina muskelfästen eh, som har gått av sitter fäster bak mot pubisbenet. Mm. Och då säger man, det har gjorts ett försök i världshistorien att fixa den typen av muskelbristning, och det var i Australien. Där är de ganska långt fram inom mm. det här, men då misslyckades man. Så sen, sen har man släppt det, verkligen men som. Hur ser du på framtiden då? då? Nej, men jag bara tänker så här. Alla andra muskelfästen i kroppen, kan vi fästa? Ja. Det, det är bara ett så liksom, nedprioriterat område. Mm. Ja. Det är klart att vi kan fästa en muskel, även om den sitter i bäcken. Vi har ju två mm. kirurger här strax. Så vi ska mm. höra lite grann vad de mm. säger. Men hur, hur, hur känns det att föda fler barn? till exempel, tänker du där? Jo men Det känns, det känns okej. Okay. Jag kommer nog förmodligen inte kunna fixa mina skador förrän jag är klar. Med mm, att föda men det barn. går att fixa dem, tror du? Eh, de här två går ju inte, men tre av de andra går. Mm. Eh, så att, och de ger ju lite olika effekter på min mm. kropp. Så lite kommer jag få leva med och lite kan gå att hur är det för dig? Ja, äh, kommer jag Ja, Kommer att kunna få ett normalt liv? Du har, du har gjort flera operationer. Ja, jag har gjort fem operationer. Fem operationer? På ett år? Ja, drygt ett år. Äh, jag kommer att bli opererad igen i januari. och äh, Jag går på Bäckenbotten centrum i Malmö. Äh, och Då kommer de att operera mig och ta den här sprickan i slidan också. Så kommer jag att bli opererad av två kirurger och en gynekolog som kommer att ta hela den här ursprungsskadan. Man har velat försöka laga fisten först. men Det går inte. Det är ett tabuområde. Allt det här som ni har pratat om att man släpper luft, mm. eller det låter. Mm. Man kan inte kontrollera varken urin eller avföring. Mm. Och sex, tänker jag, mm. är ju också en sån här sak som mm. man inte pratar om. Att det kan vara med smärta mm. i det. Mm. Hur, hur har det varit för er där? Uh, ja, uh, jag bröt upp från en relation 14 dagar innan fisten sprack. Och, uh, så jag har faktiskt inte provat, och Nej. jag är inte speciellt sugen. Att ha uh, känt... bajs i slidan är inte så där riktigt uh, Lidande. Ja, för Det är väl många kvinnor som inte heller vågar prata om att det är förenat, kanske med smärta? och så där av dem ni möter? Ja, nej, alltså, ja, men Smärtan är väl det som kanske tvingar, tvingar människor, eller människor, kvinnor då, att börja prata om det. Mm. För att man har, alltså, Lever man med smärta då vill man ju göra någonting åt det. Mm. Men sen är det så himla accepterat. De flesta av mina liksom, vänner och bekanta som pratar någorlunda om det de läcker ju urin när de tränar, men det får man ju acceptera. Ja. Ja, hörrni, ett viktigt ämne. Vi ska fortsätta med det här hela veckan. Sitt kvar.